Varför ska man välja just Kista för att bli snickare? Kista ska man välja för att det finns utomordentliga lärare inom alla yrkesområden. Och alla har en stor erfarenhet av branschen utanför. Och har varit många, många år ute. Så att, de är erfarna alltså? De är jätteerfarna. Och samtidigt så har man de flesta yrkeslärare här har jättebra kontakter vad det gäller praktik. Och även arbete, alltså efter. De hjälper ju till va? Och pushar på eleverna så att de får ett arbete efter avslutad examen.